Men sen var det stopp mot Rasmus Bengtsson. Bergkrupp tar tillbaka. Första dragningen var ju fin. Här kommer möjligheten för Traustason! Och då är det offside, vinkat jag. Precis som du säger, Pelle, så är Traustasons drömträff bortblåst för offside. Se om det är offside också på riktigt. Det där är ju inte... När han är i linjen, va? Ja, han är i linjen. Riktigt. Det där är ju inte... När han är i linjen, va? Ja, han är i linjen.